Nej, sen! Det kan vara sen. Jag måste bajsa. Alltså, jag måste bajsa. Jag har varit i toaletten. Nu bajsar jag. Vem lutar jag? Jag pissar. Wow! Aj, vem pickar på mitt huvud? Vem? Jag vet inte. Jag kan inte. Jag ska se där. Det är jag. Jag är här. Ida. Det här är jag. Okej. Och här är Maria. Jag lutar mig mot dig. Hinke, sluta knulla. Vad vet du?